kan du öppna motorhuven så får vi kolla. Ja. Så. Uff, det var en varm jävel. Man ser marken. Man ser marken, ser du? Häftigt. Alltså den här, jag fattar inte. Det är bara en massa sladdar överallt. Vad är det? Ja, och så massa dunk. Det måste vara ett batteri. Det är det. Ja, det är nog det. Ja, Den är stendöd. jag tycker man är så som en mikrovågsugn. Vi får gå och hämta hjälp helt enkelt. Men vi är mitt ute ingenstans. Vi kan... vi genar av skogen. Ja, vi tar det hållet in där. Ja, det känns som vi ska ditåt. Ja. För där var... Vi körde förbi där innan. Ja. Jävlar. Fy fan, vilken jävla. Men vi måste gå. Jag har verkligen inte skor på detta. Tror du jag har det? Det är så jobbigt ibland. Nej, vad ser du? Var är asfalten egentligen? Ja, men, nu är vi ute i de småländska skogarna. Alltså nej, jag går inte en meter till. Bara skog överallt. Nej, fy fan, det stannar jag här. Dit får du hämta hjälp. Jag stannar vid bilen. Stannar du här? Eller? Ja, jag måste sitta och mäta. Ja, men det är ju säkert hur långt som helst. Alltså jag kan inte komma tillbaka på... Men jag har tid med att gud. Ja, vi ses sen. För fan, biljävel. Kallar du mig för väs? Ja! Pratar du om mig? Vad fan? Du var skojar! Pratar du om mig? Jag fortsätter och jag stannar. Jag kan spela rädd. Ja. My best friend, best of all best friends.